Uppgift nummer 14, som ni ser här nu då, finns graf där. Frågan är, bestäm den färgade rektangens största area genom att använda derivata. Svar ni här då, den här basen här är x. Och den här höjden är, som ni ser här, den här punkten egentligen är x. Och 6x minus x upphöjt till 2. Så. Den punkten. Då har vi den här höjden är y egentligen, men vi tar 6x minus x upphöjt till 2. Så arean på den är basen som är x och sen vi har 6x minus x upphöjt till 2. Multiplicerar vi in 6x upphöjt till 2 minus x upphöjt till 3. Så har vi a prime då. Derivatan av den är 12x minus vad blir det? 3 x upphöjt till 2. Och då tittar vi på 12x minus 3 x upphöjt till 2 är lika med 0. Så vi har 3 x nu då. Så har vi 4 subtraherar med x är lika med 0. Det blir ju samma. Så har vi x sub 1 som är vi inte intresserade x sub 1 är lika med 0. Den andra x sub 2 är lika med. Vad heter den då? 4. Här. Det här har vi intresserade x är lika med 4. Så har vi arean då är lika med 4. 4 multiplicerar med 6 multiplicerar med 4 så drar jag med 4 upphöjt till 2. Så 4, förlåt, 24 så drar jag med 16. Så har vi 4 multiplicerar med 8 så har vi 32 area enheter.